Almost like. Vad är det där för något? Det är Ivanhoe! Kolla där borta! Vilken jävla... Vad fan är det för något? Vart är jag? Ta fram nu så ska vi kolla vart vi går. Vi kanske ska till höger. Vad fan är det för jävla folkmassa? Men kolla, det är ju någonting som händer där. Okej. Okej, Robin, berätta nu vad som har hänt här i Hyde Park. Vi har tagit reda på vad fan det var frågan om här i Hyde Park. Och det var någon sorts power walking marathon för att dra in pengar till bröstcancer tydligen. Det står att overnight, starting in Hyde Park, the route also goes through the Green Park and St. James Park. Och eventet är redan utsålt tydligen. Fan, det är längre folk. Det är fan mer folk än vad det är. Ja, jävla mycket folk. Och systemet är Kumla för fan. Ja. Och sen samtidigt har gubbarna bestämt sig för att handla en öl här på någon jävla hak. Ja, vi handlade öl för 50 meter sedan, men nu ska vi ha en till tid. Vart står man och pratar då, Andreas? Ja, fan inte käften. Andreas, du ljuger ju för fan. Ja, det står ju fan på huset också. Fan, vad dött spikhuskorn va? Vad fan är det här? En jävla... En stängd glasskiosk och några parkbänkar. Det är vad vi har kommit hit för att se. Vi har gått typ 10 mil för det. Det är fan ingenting här. Oj, nej. Det här var ju resans bästa ställe i alla fall. Det var ungefär som Kumla torg på en söndag morgon. Ja. När glasskiosken var stängd. Precis. Fy fan. Speakers Corners. En stängd glasskiosk och några parkbänker. Disaster. Disaster. Filma mig. What are we seeing over there? No, no, it's a Kentucky Fried Chicken. Nu är vi i London. Vi sitter på en pub som heter... Shakespeare's head, tydligen. Ja, just det. Det är kanske Shakespeare där också, på skylten. Jävla gubbe det hänger ut. Ja, jävla gubbe. Hänger ut i jävla. Shakespeare's head. Ja, välkomna till London då. Välkommen. Och tack, välkommen Niklas. Vad tänkte du? Det var redan ångest som bara kom in.
Shakespeare's head? Shakespeare's head. Klubben grundades av Shakespeare's avhuggna huvud. Det gjorde jag. Det gjorde jag någon gång. 1735. Och där hänger huvudet, än idag. Han ser ju glad ut för att vara dekapiterad, det gör han ju. Det är gud om man vet. Framför oss har vi en levande gata. Till höger har vi en levande gata. En jävligt levande gata. Mycket liv, mycket folk. Folk i rörelse. Vi är alltså i Soho. I hjärtat av Londres. Med Carnaby Street. Trivs. Värmelamporna är på. Ja. Så jävla njutbart är det alltså. Vad gör du? Jaså? Kan inte du hämta oss? Kan du hämta i stan? Det finns en chans. Vadå då? Kan du hämta i stan? Jag hade en kväll där. Ja, vad fan då? Vi är ju inte så långt bort ändå. Pia, kan du hämta i stan ikväll? Nej. Vadå då? Vad fan gör du hemma? Vi står på Piccadilly Circus. Kan du hämta i stan ikväll eller? Jo, Kom för fan, gubbjävel. Vad gör ni? Vi står i Soho här. Henke Jansson är inne och skiter på en pub. Vi är på väg mot något. Nej, vi står utanför och väntar. Vi är på väg till någon nattklubb eller stripklubb, jag vet inte. Vi var inne på en stripklubb igår, de robbade oss på varenda jävla sekin vi hade. Nej, nu vill vi ha brun kött alltså. Tommy gott. Totte kommer ut. Nej, Henke kommer ut. Vad kommer han ute? Oh yeah! Yeah! Hell yeah! Alabama! Fan vad skönt, det var det bästa jag gjort. Allting gick för fan bättre än planerat. Bättre än planerat. Då är det alltså slut på våran fröjderesa här till London. Vi är på väg till ett tåg som ska föra oss till en station. Det kommer ett annat tåg som ska föra oss till en flygplats. Det står en fulltankad Cessna och väntar på oss med motorerna igång. Sen ska vi hem till Västerås. Eller hem till Västerås. Vi ska till Västerås och hämta våra bilar. Och hem till Kumla. Så ska vi ut på majs och ta oss en pis. Hela tiden. Infrastrukturen är ju helt fabulös i det här landet. Jag vet inte kylen vad det betyder. Nej, vem fan är det som har guidat dem till den här jävla resan? Ja, inte du i alla fall. Make it spread westward. Det dök ju upp nu, om 5 minuter. Ja, okay. Min upp är fan och tyst. Och härja hela jävla resan. Jag har inte varit tyst en minut. Ska fan röra kroppen en cig. Jag stup i vätten. It all.